Ni vet väl att när solen gått ner och mörkret sänkt sig, då vaknar fjällen och skogarna här uppe. När ni klivit av liften och fått på er skidor och brädor, ta till vänster. Följ det blå skenet till jättens fotspår i snön. I begynnelsen fanns det jättar här på varje fjäll och berg. Och Rut i Skut, alltså Rut på skutan som var störst, han höll sina konkurrenter i schack genom att bombardera dem med sten. En stackare i skottlinjen, det var jätt i spett. Eller Surjätten som han också kallades. Han regerade över Kallbygden. Ligger just bakom Åreskutan här. Här ska ni se. Ruts hustru skulle bygga en sandbank, sägs det. En väg över Åresjön där nere. För att kunna ta sig Torsko till andra sidan. Det var inte helt enkelt ens för en jätte att ta sig över i ett enda kliv nämligen. Det sägs att Ruts hustru en dag hade varit över till Rolf i Topp och hans familj. Och på vägen tillbaka hittat några märkvärdiga små saker som hon tog med sig i förklädet och bar hem. Ja, kanske kunde de passa som leksaker till barnen, tänkte. Ju mer människorna spred ut sig, desto längre inåt i sina berg drog sig jättarna. Deras tid blev natten, och då de fick vara i fred. Plötsligt var ingen hejd på kyrkobyggandet. Och just i den här gläntan sägs det att Åre kyrka började byggas. Grundstenarna lär fortfarande ligga kvar om man gräver lite i jorden under snön. Det sägs att en bedrövad bonde en dag lämnade sin magra jord där nere i byn och begav sig hit upp i skogsluttningen. Då dök Rut upp. Varför gråter? Jag är så fattig och skuldsatt att min familj svälter. Och det sägs att om man ser en fladdrande ljuslåga sväva över marken, då ligger den skatt begravd där. Ser ni? Ja. När ni tar er igenom Norrskenstunneln där framme, så för er tillbaka till civilisationen och människans värld igen. Minns då min farmors grannflicka som var ute alldeles för sent en kväll och valla sina kor. Hur hon mötte en jätte. Hur han blängde på henne och sa: Dagen, den är din.